Innan när vi nu börjar så vill jag bara tacka Sandberg så jävla mycket för den här nya gamingstolen. De skickade mig en gamingstol, vilket är extremt jävla schysst. Och Sandberg, big shout till er. Det finns en här kudde också man kan sätta ner över ryggen. Man kan ha den här nere. Jag tar bort den för det gjorde hon. Jävlar. Jag kan vara här nere om jag vill. Jag vågar inte ut på bakåt nu för jag svär, jag kommer fan ramla och dö alltså. Men kolla här, kolla, kolla. Man kan dra en spak. Och kolla nu. Jävlar. Så big shout till Sandberg för den här stolen. Den heter Commander Gaming Chair. Så den är riktigt nice. Jag kommer länka en länk till stolen i beskrivningen. Den är jävligt snygg också för övrigt. Alltså, det är nice. Alltså, det är e-sport equipment. Det betyder att jag är med i deras e-sportlag. Det är skitnice. Så jag kommer börja lira på CSGO launch. Så ni kan ha bettat på mig där för jag kommer vinna alla matcher. Det är fett nice. Jag är en del av Sandberg e-sport teamet. Helt enkelt. Nej, jag bara skojar, det är inte. Men jag önskar jag var. Sandberg, ta med mig ert e-sportlag om ni har något e-sportlag. Jag vet inte varför det står sådär, men det är skitnice. Så jag lämnar länken i beskrivningen, som jag sa innan, till stolen. Gå in och checka in den om du är sugen helt enkelt. Bling, bling. Bollar. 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 Han är laggad, så han sexar mig. Ah, det är nice. Yadda boys! Fuck alltså. Fuck yeah, och vi får en kroma 2 alltså. Kan jag få lite hype i chatten eller? Kan jag få lite hype i chatten, eller vad är grejen? Vänta länge. Ja, vad gör du? Nej, skjut inte. Nej. De tror att du är sida. Alltså, fan, vad många sajten alltså. Han står alltså helt stilla, vänta, kolla på. Nej. Nej! Good job. Oh my god! Jo, ska jag fixa bättre. Men skoja, om detta går igen alltså. Langan och sen kommer se det på direkt. Alltså jag, nej. Det är alltså, det är aldrig att det händer. Oh nice, de är... Aldrig att det händer. No way. No way. What the fuck? Afton! Afton! Jag vill även nämna att de här var typ MG Elite och DMG. Så det är väldigt konstigt hur de var så där bra. Mm. Vem blockade? Vem blockade mig? Vänta, tog han då? Tog han? Kappa. Åh! Hallå! Hallå! Hej, hallå! Fick någon... Kan du... Vänta... Ja, kolla strömmen! Fick någon oddshot på det eller? Ja, på ett kan jag ta banne, för jag måste köpa, jag måste bracka nu. Driver du? Ja, han kommer... Jo, det gör han, det gör han. Nej, jag driver inte. Nej, han inte tagit banne. Han kommer komma in och skrika, jag driver bara. Bara prank! Ja, kolla han kommer komma in snart. Han kommer tro att alla skrattar, men ingen kommer skratta, kolla nu. Han har inte tagit banne. Han tog banne! Han tog banne! Nej! Nej, alltså brollan! Är du seriös? Han tog banne! Han tog banne för att pranka! Vi är 11 subs ifrån 20k på YouTube. 11! Så jag vill att varenda kotte som kollar på den streamen just nu, gå in och subscribar Sompe vet på YouTube. Oh my god! Oh my god, vänta, chilla lite, jag måste ha en bra låt till er. Den här. Nej, jag missade det! Ansabba. Let's fucking go, boy! Let's fucking go! Nu är vi på 19k igen, så road to 20k helt enkelt. En banan. Åh, jävlar vad rädd jag blev, what the fuck! Tack så fan, Bronan, för $2, man. Ja, jag ska göra det, Bronan, jag ska göra det. Team spelade med honom igår. Va? Va? Vem då? Min kuk! Yes! Nej, jag lyckades! Brollan, du rätar med $2 och säger inte högt kuka timpa. Och jag bara, lägger den! Vänta. Ja, jag är på där alltså. Oh, finns det vapen? Ja, det finns det där. Samen, alltså... Ni får runka i stil alltså. Om ni blir nöjda det där. Jag stod där först, och Ludde kom och kram. Jo, Ludde, nu håller du käft. För jag var där före dig. Är det dum i huvudet, Samen? Men Ludde!
Ludde, jag var där först. Jag lovar! Okej, vi frågar streamen. Streamen, streamen! Vem var där först? Jag eller Ludde? Man såg, jag gick dit. Jag såg Kvanta. Ja, jag var där alltså. Finns det vapen? Ja, Ludde, där ser jag på svart och vitt att det var jag som kom dit först. Så nu kan du bara lägga av. Hej då. Åh, tack för fallen! Jag kan dörr. Tja, det är Samuel. Samuel. Sampe. Sampe vem? Sampe vet på YouTube. Va? Ja. Okej. Du var med i min Huntsman Knife giveaway, eller hur? Min Star Trek, Huntsman Knife. Ja. Ja, du har vunnit. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo, jag lovar. Va? Ja, vänta, det är Linus, eller hur? Ja. Ja. Ja, du har vunnit, mannen. Grattis. Nej. Jo. Nej. Nej. Jo. Va? Ja, vänta. Vad heter du på YouTube? Måste bara kolla så att det är rätt. YouTube. Ja, vad heter din YouTube-kanal som du kommenterade med? Alltså, jag måste kolla så att det verkligen är du, liksom. Ja, Limpan. Limpan. Heter du Limpan? Ja, jag tror det var någonting med Limpan. Ja. Vad ska du göra med kniven då? Betta? Som fan. Vad, du ska väl ha kvar den? Nej, jag ska betta. Nej, du ska ha kvar. Min jävla moppe, jag är ju fan svungen. Men du kommer ju bara betta bort allt. Eller alltså du... Nej, jag ska vinna och bara fixa den. Ja, okej. Nej, men mannen, jag bara driver med dig. Du har inte vunnit alltså. Du vet hur en filler, official fille. Oh my god. Ja, det var alltså skickade ditt nummer. Jag sitter och streamar nu, jag bara driver med dig. Jävla bög, jävla fan. Men du, gick du på det? Ja. Nej, alltså mannen, sorry. Jag bara skicka något till henne. Han moddar fille, tycker jag. Han är mod. Han moddar. Nej, inte han mod. Men mannen, vill du ha något annat skin eller? Jag tycker synd om dig. Ja, sorry mannen, king är du, kör då. Ja, tack. Nej, jag tyckte fett synd om han, alltså wow. Och jävla kung. Ja, redlinen är från Anton Axbom, så shoutout till Anton Axbom.